Martin Krag eh, har skrivit en bok, Det heter det fallna imperiet. Den handlar om eh, Ryssland och Vladimir Putin. Och, och red, jag tycker redan bokens titel är intressant. Eh, Ryssland-Sovjet, eh, som det tidigare hette, det ju, har ju fallit två gånger. Och ett av, av budskapen sakerna man minns i boken det är att har ett imperium fallit det, så bygger man inte upp det igen. Det funkar inte så. Nej, precis. Så boktiteln den pekar ju liksom mot två aspekter. här. Dels att just Ryssland är ett land som genomgick två episoder av statskollaps och, och, och omfattande liksom, politisk, och territoriell och ekonomisk förändring under 1900-talet. och allt var då vi 1917, 1917 först. är det ryska revolutionsåret ja. och, som sen ledde till Sovjetunionen. Och sen hur Sovjetunionen bröt samman i, i 15 nya stater 1991. Mm. Och, och, och den här idén om och den här förhoppningen om att det här skulle ske på ett fredligt sätt, att demokratin var, var framtiden. Men att i Ryssland så, så har vi sett hur den här saknaden av imperium mm. har liksom blivit alltmer tydligt artikulerad och blivit en viktigare politisk faktor under Vladimir Putin. Och, och just den här som du var inne på då, att alla försök att restaurera ett fallet imperium är dömt att misslyckas. Men Det är ju det det som nu just Putin det. håller på med. Mm. Martin, det handlar ju förstås om Ryssland och väldigt förstås mycket om Vladimir Putin och det tar sin början när, vid Berlinmurens fall 1989. Varför? Berätta. Ja, Boken tar sig ju friheter att egentligen hoppa lite fram och tillbaka i tiden. Men, men 1989 och, och Mikhail Gorbachev 1991 när han... På juldagen liksom håller sitt tal till det sovjetiska folket och han förklarar att utvecklingen har nu nått en punkt att, att jag måste förklara och medge att, att Sovjetunionen har upphört att det existera. Det, det är ju en sån exceptionell dramatisk liksom, händelse i, i vår moderna tid att, att det är liksom omöjligt att att kringgå den i en, i en historik om Ryssland under Putin och, och i, liksom under, under 1900-talet. Vad är Putin, då? Vad gör Han Ja, precis. Han uppfattar det här på ett helt annat sätt. När, när vi så att säga, skålade i champagne, eller gladde oss... eller i alla fall vi som var lite, Jag var ju kanske lite för ung då, för att skåla i champagne. Men i alla fall, jag uppfattade ju ändå liksom betydelsen av det här, och, och det gjorde ju liksom hela världen. Putin befann sig i Dresden i Östtyskland och han såg det här som ett fullständigt trauma. Han har beskrivit det som en av de så här värsta tidpunkterna i sitt liv när de här demonstranterna kom och, och liksom Berlinmuren hade fallit och, och han stod där, som då, han jobbade för KGB, och, och, och var då utstationerad i Dresden. Och, och, och han då, kontaktade högkvarteret som då svarade att det kommer inga förstärkningar för att Moskva är tyst. svarade Och Då sa han de här två orden på ryska, Moskva, Moskva är tyst. Det, det, liksom, det har han burit med sig. Mm. Och, och det här Idén då om att hantera det här traumat och, och, och liksom restaurera den här förlusten av, av liksom inflytande i världen och rysk storma Rysslands stormaktsroll... Det, det har ju liksom blivit så tydligt hur, hur viktigt det har blivit. för honom. Han om man hade de ambitionerna i början också, när han kom till makten så vet vi inte riktigt det, för han mörkade det i början i varje fall. Ja, alltså, jag håller ju öppet i boken och jag tror att man får göra det i ärlighetens namn som, som liksom historiker och, eller liksom när man analyserar samhällsvetenskapliga fenomen att, att personer kan ju också förändras över tid. Mm. Och, och Putin är en person som har suttit vid makten i över 20 år han har förändrat Ryssland, men, men makten har ju också förändrat honom säkerligen. Han, har, han är ju säkert en annan person idag, och han kan ju också, hans besatthet med, med det historiska med det förflutna, med, med liksom det här ältandet av vad han uppfattar som oförrätter. Allt det här har liksom blivit tydligare de sista tio åren, och, och det är liksom år för år har på något sätt accelererat. Mm. Men nu ska man förklara var han står idag, då, Martin? Jag tänker på det traumat som du beskrev Jag tänker mm. också på hur, hur väst lovade Ryssland mycket, mot det, eftergifter förstås men som sen föll ganska platt, eh, enligt Putin. Det hände ingenting. Nej. Alltså där finns det ju två helt olika bilder av, av liksom vem som... Eh, är skyldig till eventuella problem som uppstod. Och, och många av de här problemen som uppstod efter Sovjetunionens fall de, de var ju på sätt oundvikliga. För att när ett sådant här stort system kollapsar så är, det, så är det oundvikligt att du får en ekonomisk kris, att du kan få konflikter över gränser och så vidare Allt det har ju skett historiskt när andra imperier föll samman. Och man kan göra paralleller med första världskriget när Österrike-Ungern föll samman, det ottomanska imperiet, det tyska kejsarriket. Alla de statskollapserna ledde ju till årtionden av gränskonflikter och som sen kulminerade i andra världskriget. Men vad som hände i Ryssland var att det gamla zariska imperiet hade samlats ihop igen i stor utsträckning under, under det som blev Sovjetunionen. Och, och, och Därför fördröjdes ju detta imperiums kollaps ända fram till 1991. Men, men egentligen är det mer korrekt att jämföra Sovjetunionens sammanbrott med med liksom första världskrigets konsekvenser för Europa. Och, och, och då, är, då tror jag att man kanske bättre förstår det här psykologiska och mentala dramat som just Putin ger uttryck för. för att vi hade kanske liksom underskattat hur viktigt det var. Då. Mm. Sam, sam, det, det måste vara, men samtidigt är det svårt att se några goda scenarier även ur Putins perspektiv. Här. Oavsett hur det går i Ukraina så har han ju manövrerat Ryssland till en, en paria i västvärlden. Mm. Och, de, och det kommer de vara oavsett hur det går i, i Ukraina. Ja. Bo, har, struntade han i det, tror du? Det borde ju han ha räknat ut också. Um, allting tyder ju på att när Putin beordrade invasionen av Ukraina den 24 februari i år så, så hade han förespeglats, eller övertygat sig själv om att det här skulle vara över inom en vecka. Och på den tiden skulle västvärlden inte hinna reagera den ukrainska regeringen skulle kollapsa om man skulle så att säga, etablera nya fakta på marken. Men nu så att säga, skedde det motsatta. Det ukrainska motståndet var exceptionellt starkt och västvärlden och, och, och många allierade till väst har samlat sig på ett sätt vi inte har sett kanske någonsin. Och Ryssland är nu mer isolerat än det har varit. Jag, jag, jag kan den enda jämförelsepunkten jag kan gå på. Det är första Krimkriget på 1800-talet när, när alla europeiska stormakter i princip då på den tiden samlade sig för att trycka tillbaka det sariska imperiet och hindra dess framfart i det, och det och då som då var försök att kontrollera Konstantinopel. Så att man får gå tillbaka långt i tiden för att hitta en punkt där Ryssland är så utsatt och försvagat som de är idag. och Det är någonting vi också måste ta höjd för för att uh, Putins har ju nu försatt sig också själv i ett exceptionellt utsatt läge. Mm. Är det plan B vi ser nu då, då, då av, av ja, den här mannen? Ja, till och med kanske plan C. Mm. Uh, för att det första som hände var att man övergick till någon typ av utnötning mm. där man skulle liksom utpressa den ukrainska regeringen att kapitulera genom att förstöra Mariupol och Kharkiv. Och, och städerna har inte helt fallit och nu, nu diskuterar man eventuellt att till och med ha mindre Eh, liksom, eh, omfattande mål då, eh, i, i den här krigsoperationen. Mm. Nu återstår det att se vad, vad de faktiskt gör, men, men allting tyder ju på att mm. Ryssland nu är i en fas där de måste backa samtidigt som sanktionerna eh, är på väg att eh, åstadkomma enorm skada mm. på den ryska ekonomin. Men han är ju samtidigt en man som inte backar. Om det var liksom orimligt och fruktansvärt från början så är det helt absurt nu. Vilken väg tror du att han kommer välja? För han vill ju inte gå bakåt. Nej, vad de kan försöka göra är att omgruppera och, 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 och sikta in sig på ett mer begränsat område, till exempel då mot östra Ukraina. Och sen försöka övertyga sin befolkning om att det här var planen hela tiden. Men, men det kommer bli svårt att liksom sälja in det som en seger, framförallt eftersom sanktionerna säkerligen kommer ligga kvar under så många års tid. Mm. Uh, och därför är det ju så att vi nu står i en situation där, där alla tänkbara utfall är dåliga. Uh, frågan är ju snarare liksom hur de här förlusterna fördelas. Det vill säga om det är Ryssland som kommer bära det största uh, hundhuvudet, hästhuvudet eller vad det kallas, Men, eller om det är Ukraina som, som så att säga, kommer att tvingas ge stora konsumtioner och kapitulera. Men, Uh, uh, vår Västsamfundets och ukrainska regeringens mål är ju att, så att säga, skydda den, den ukrainska självständigheten. Det, redan där skiljer sig alltså definitionerna. Hela, västvär eller hela världen har sett Ukraina ja, det är ett land. Mm. Man har val, man eh, rör sig mot eh, demokrati, mot väst och så. Men Putin har aldrig riktigt accepterat det. Han säger att Ukraina har ingen stark tradition av att vara en nation. Hur, hur resonerar han? Det är något jag diskuterar just i boken, hur Putins besatthet av historien har lett honom till den här besattheten av just Ukraina. För att Ukraina spelar en central roll i det här ryska historiemedvetandet. Dels för att Kiev utgör, enligt den traditionella historieskrivningen utgör Kiev den ryska civilisationens vagga. Men ja, det går att diskutera, såklart. Det är ju en slags tillrättalagd skrivning i viss mån. Men Putin har övertygat sig om att det ryska imperiet kan inte återuppstå utan kontroll över de ukrainska områdena. Samtidigt som då Ukraina har rört sig längre och längre ifrån Ryssland år för år. Som du var inne på, så, så de närmar sig väst mer och mer. De har uttryckt en ambition att bli medlemmar i EU och kanske på till och med i Nato, fast nu är man på väg att behöva överge det senare målet. Men i alla fall, så, så det är deras ambition och det är ju någonting som är helt intolerabelt för Putin. Hur stort stöd har han i det här stor -Rysslands visionen? Jag tror att man måste se det på, på två olika eh, eh, nivåer. Eh, själva idén om att Ryssland eh, ska vara en stormakt är något som har ett starkt stöd. Och så har det alltid varit i Ryssland. Redan på 90-talet när man frågade, ställde den frågan i opinionsmätningar så sa folk att jo men det tycker vi är viktigt. Frågan är ju på vilket sätt. Alltså det är ju många i Sverige som vill att vi också ska vara en humanitär stormakt eller en demokratisk stormakt eller något i den stilen. Det betyder ju inte att vi vill... Så att säga återta Finland eller något i den stilen. Alltså den typen av nationalistiska liksom imperiedrömmar la vi åt sidan för kanske 200 år sedan i Sverige. Men, men hos Putin och personer som lik med liksom en mentalitet som liknar hans så, så har ju det här idén om att också ett, en stormakt måste ha ett stort territorium det, det har ju funnits där mycket starkare. Bara, bara kort, Martin. Det finns inga, inga bra slut på, på det här kriget. Det finns inga bra slut för ledare som Putin heller. egentligen. Va? De blir dödade eller avsattade av eh, palatskupp eller revolution. Eller något sånt där. Ja, det, om man tittar på alla den här typen av politiska styren som, som vi brukar kalla personcentrerade autokratier. Mm. Det, det är ett fint namn för ett land där makten är koncentrerad i händerna hos en person. Um, där brukar det sluta antingen just med att personen håller makten tills han dör, det är oftast en han, eller just att eliterna byter ut honom, alternativt att det kommer en resning underifrån. Och det, det är ju inget positivt scenario. Nu dessutom är han isolerad resten av livet. Mm. Vi får se hur det går. Tack för idag Martin. Tack så mycket. Tackar.